Idag tänkte jag att vi skulle gå igenom lite av de nya Pokémonen som kommer komma i generation 3 och 4. Kommer ta 10 åt gången med alla som vi borde spara inför de nya generationerna av de Pokémon som finns nu liksom. Så jag tänkte att vi börjar med Magnemite och Magneton är väldigt bra att spara nu för att i generation 4 så kommer den som heter Magneson. Det kommer bli många dåliga uttalanden på Pokémon idag, men det är bara att gilla läget. Och det är såklart en elektrisk Pokémon det också. Därefter så måste vi börja spara på Lickitung för den kommer få en uppgradering som heter Lickilicky i generation 4. Därefter Rhyhorn och Rhydon. Det är också en Pokémon som måste börja sparas. Kommer inte fram allt för ofta så det är väldigt bra att börja i god tid. Den uppgraderingen har ett rätt konstigt namn. Rhyperior eller något sånt. Som sagt, ni får ta namnen som ni vill. Sen i generation 4 så kommer också komma en som heter Tangroot. Vilket är en uppgradering på Tangela eller Tangela eller hur man nu vill uttala det. De här första 10 Pokémonerna kommer vara väldigt mycket sånt som kommer i generation 4. För att, det verkar inte som att det är så mycket gamla Pokémon i generation 3 faktiskt. Så ja. Nästa är ju lilla Elekid som kom i generation 2 till Electrobus. Och de behöver också börja spara nu. För det kommer en som heter Electrovire i generation 4. Den också. Sen Magby är ju Magnemites lilla, eller Magmars minsta. Så de måste också börja spara för den kommer gå att utveckla till Magmotar i generation 4. Nästa blir Eevees. Tre nästa uppgraderingar från sin vanliga form. Och då har vi Leafeon, eller Leafeon, som är en gräspokémon. Glaceon, som är en Ice. Och Sylveon, som är en Fairy. Så det är bara att börja samla de candysarna igen, som tur är så det är ganska lätt att hitta Eves. Näst på listan har vi Porygon som blir till Porygon 2 i generation 2. Och i generation 4 Porygon Z. Inte så jäkla påhittiga namn kanske, men ja. Nästa, en ganska rolig Pokémon. Det är Snorlax lilla Minimi. Munchlax kommer i generation 4, den också. Sen kommer en ganska jobbig Pokémon att börja spara på. Togepi, eller Togepi. Hittar man inte allt för ofta, måste man ju erkänna. Och den blir ju då Togetic i generation 2. Och i generation 4, Togekiss. Och den är Fairy Flying rakt igenom. Så, ja. Det är de 10 första Pokémon vi måste börja spara på. Så kommer det komma en till video med fortsättning på vilka fler Pokémon vi borde börja spara på. Så, ja. Vill även passa på att göra en liten snabb shoutout till dels personer i mitt liv som betyder väldigt mycket. Jessica är en av dem. Jag har skitsvårt att finna ord vad hon betyder för mig. Sen har vi Marcus, Up Nation, som är med på min The Forest-serie. Har funnits i mitt liv väldigt länge. Sen nu kommer det att ploppa upp lite kommentarer från lite olika av mina videosar. Det är alltid kul att få kommentarer. Ni förtjänar en liten shoutout allihopa, men det är ganska mycket kommentarer så att det funkar inte riktigt så. Men jag kommer börja göra så nu att ibland så blir det lite shoutouts och
försöker ja, få med ett par stycken varje gång i alla fall. Så tack för att ni tittar på det jag gör. Och jag är inte så mycket till en YouTuber egentligen, men nu kommer jag verkligen att satsa på det här för att det, ja, det är kul. Så tack så mycket.